Vad har gjort för att förtjäna det här egentligen? Det är ju överväldigande. Det går inte att jämföra med något annat hittills. Det finns ju så sjukt mycket hjältar där inne idag. Står ju några parad här. Helt otroliga. Allihopa. Man vill ju bara tacka alla. Det är helt sjukt där. Det är som en familj för mig. En andra familj. Publiken, vilka hjältar ni har varit hela året. Lakejerna. Ni har en ganska bra limme. Jag fick en skruppa med när jag lade på operationsbordet i september. Jag skulle ta den när jag gjorde comeback, men jag tyckte att det passade bättre idag. Tyvärr glömde jag den. Men ska man hitta något passande tillfälle? Ja, förlåt. Men sen finns det ju en liten grupp av människor som... Det pratas inte så mycket om dem. Men de har nog kanske störst del i det här. Jag ska ju testa nu. Om C-sektionen kan sätta sig ner. Och så kan den här gruppen då, som har följt oss vårt och torrt, tagit hand om oss och snytt oss när vi är ledsna, firat med oss när vi är glada, kollat på oss på TV när vi inte är hemma, tagit hand om allt annat. Så jag vet inte om alla är här, men det är ju klart till alla. Flickvänner, sambos, särbos, fruar, reser upp. Som sagt, om det finns någon annan här inne som inte sitter på C-sektionen, ta åt er och så kör vi ett fyrfalt lever för er då. De lever! Hurra! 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 Han skulle fria. Tack allihopa, helt fantastiskt. Mina damer och herrar, vi har en tröja.